Lingard. Sterling sätter fart. Lingard försöker nå Sterling I djupet och han kommer farligt utan målvakten. Och så som... vad händer här? Filmning på Sterling blir det. Ett gult kort ifrån domare Guida. Vi kikar på reprisen här för att se vad Guida tittade på. Nej. Jag håller med målvakten Nosso där definitivt. Där, han kommer ut. Det finns lite kontakt där men Sterling går ju liksom I marken redan innan han träffar armen där på Sovo som gör sitt yttersta för att undvika.